Ja, så där, och då hoppas jag att ni känner er varmt välkomna till den här träningsmatchen som strax drar igång. Alicante är spelplatsen för Gais första match för den här säsongen. Vädret som ni ser varmt och trevligt jämfört med Sverige. Det är ingen supervärme. Det ska handla om 16 grader ungefär. Fin gräsmatta att spela på när Gais tar sig en danskt motstånd här om en liten stund. Det har varit framflyttad matchstart som ni säkert känner till. Den skulle ju dragit igång här vid klockan 2 svensk tid. Det blir 3:30 här istället, och kanske lite efter det också. Det har varit en annan match här i närheten där domare och produktionsteam har behövt resa emellan. Här är Gais startelva. Ignorera det ni ser där uppe, lagnamnet, så konstaterar vi att men visst är det en ganska stark Gais-elva det här. Och Amin Boudry, Jack Cooper Love är ju två intressanta spelare att hålla ett extra öga på här idag. Och så är det här det danska gänget då, som ser ut på följande sätt. Vi noterar Peter Christiansen på bänken, han som leder skytteligan för Sønderjyske i andra divisionen då i Danmark. 16 mål på 18 matcher, det är ju ett riktigt starkt facit. Tvåan i skytteligan på 9 fullträffar, så att han har haft en kanonsäsong. Men Gais slipper honom här inledningsvis i alla fall. Sønderjyske leder ju andra division, första division som den väl heter i Danmark. Och har ju gått väldigt starkt där, men inte uppe i högsta ligan alltså. Sønderjyske med en svensk spelare i truppen, inte med här idag, Lukas Björklund. Annars finns det ett par internationella inslag hos danskarna, men ingen svensk spelare alltså. Lukas Björklund som ju gick från Malmö FFs akademi till Milan för några år sedan. Och han fyller 20 år här om några veckor, men inte med idag. Gais med ett ganska luftigt spelschema här på försäsongen. Idag blir första matchen och man möter Oddevold i en träningsmatch på lördag sen. Sen är det dags för Svenska Cupen och gruppspel. Elfsborg Degerfors Örgryte står för motståndet då. Ja, de båda kaptenerna där och Wengberg och Winderslev framme inför matchen här. Ja, ni hör, visst finns det lite tillresta Gais supportrar på plats. Ja, då är vi igång då. Gais första match under 2024 här. Det var ju faktiskt tanken att man skulle spela 3 gånger 45 i den här matchen för att
hinna ge mycket speltid åt spelare i bägge lagen, men igår tog det slutet att man håller sig till vanlig match i 2x45 här. Där Guy som ser aktiva här utan bollen. Man kliver högt upp här och då är det svårt för Sönderjyske, men de kan lösa det bra och sätta fart på grejerna här. Ett aktivt Guys utan boll. Bollen högt upp, det är Kjellik här. Ja, Gais gör sig redo för sin 55:e allsvenska säsong i klubbens historia. 12:a i allsvenskans maratontabell. Nu var det ju ett tag sedan man var uppe i finrummet, men efter att ha varit ner och vänt i ettan får man nu förbereda sig på allsvensk spel här för Sönderjyske. Kanske första möjlighet i matchen. 2012 var ju senaste allsvenska säsongen. Jag tror att det är rätt många gaisare som sitter och kollar på matchen som har full koll på de här bitarna såklart. Cooper Love som skarvade ner på ett bra sätt. Ja, intressant att se vad Guys kommer med för fotboll här, hur man väljer att spela. Det är ju en tränare, Fredrik Fidde Holmberg, som har sagt att det är tråkigt att gå upp och bara ha som målsättning att stanna kvar. Han har sagt att komma åtta i allsvenskan 2024, det är godkänt för Guys. Och att han vill att Guys ska kunna spela ut. Spela likt det man har gjort de två senaste säsongerna, när man först gick upp från ettan och sen direkt upp då från superettan till allsvenskan. Holmberg har också blivit årets tränare de senaste två säsongerna. Sönderjyske till attack här. Möjlighet att spela in, men det blir inget alls av det där.
Broberg här. Wengberg ute till höger, där är Lundgren. Ja, Sønderjyske gör andra säsongen i andra divisionen efter att åkt ur där våren 2022. Lite märkliga säsonger här på slutet för Sønderjyske, av det jag kan läsa mig till att man vann cupen i Danmark 2020. Kom tvåa i cupen 21, semifinal i cupen 2022, men då åkte man ur. Samma säsong som man ändå gick till semifinal i cupen. Kom tvåa i ligan så sent som 2016. Och så förra säsongen då, trea i andra divisionen som man nu leder, så att det har varit ja, med lite blandade resultat för det här gänget från södra Danmark. Det är ju ungefär 6 mil till den tyska gränsen ifrån Haderslev. Haderslev, ja, mitt danska uttal är väl så där, men södra Danmark det handlar om. Ingen fördel där. Längre boll här då. Jag har inte sett nästan alls i den här matchen hittills. Det var väl brant och Krasniqi hade god koll på den där, var känslan. Ja, Wengberg då med en längre boll. Åberg stöter den framåt. Cooper Love trångt där i mitten för honom. Åberg, bra brytning. Han träffade inte bollen mycket, men tillräckligt där för att störa detta Sønderjyske som var på väg framåt i god fart. Ja, en ganska mjuk och försiktig start på den här matchen. Inte speciellt händelserikt första 10, inga målchanser att tala om det är någon som har dykt in här lite sent till den här matchen. Ja, bra. Det där är bra gjort. Här kan Gais gå framåt. Det var Bodri med en fin aktion. Så är det offside där. Det var en fin mottagning. Han vände bort sin spelare och satte den passningen fint ut i djupet, men offside flagga uppe.
Ja, jag tror att Jack Cooper Love är en spelare guys, som många supportrar är nyfikna på att se och undrar lite var han befinner sig någonstans. 22 år gammal har han ju hunnit bli. Inlånad från Elfsborg här. Han har ett kontrakt över nästa säsong också i Elfsborg. En väldigt fin säsong 2022 i Skövde. Då är det 14 mål i Superettan. Inte lika bra i Halmstad förra året. 2 mål, 16 matcher där. Han också tillhörde Elfsborg. Så att han har visat mer på superettanivå än vad han gjort på allsvensk nivå, men visst finns det ett målsinne där hos honom. Vi får se vad han kan uträtta i Gais under den här säsongen. Bodri där ute och jagar och då ordnar han och Robin Frey fram ett inkast här. Första möjligheten då för Gais. Det är en bra boll i djupet här. Avslutet bäst på kamera Gustav Lundgren som fick en väldigt fin boll där, men avslutet rakt på Nikolaj Flö i danskarnas mål. Ja, första målchansen i matchen överhuvudtaget. Bodri får tag i den bollen efter lite svagt passningsspel. Här och kanske Gallegos här ute, amerikanen med lite möjlighet att utmana då. Det
egentligen första gången som Sönderby ska ta sig in i offensivt straffområde här. Inga bekymmer för Gais än så länge. Ja, det är bra löst. Det är skickligt löst det där. Lovanovic som klackar sig ur den situationen. Åberg med en längre boll då. Tanken var god, utförandet sämre. Här då, för Gais. Man snor bollen högt upp, men passningsspelet kuggar inte riktigt i. Godri. Ja, bra boll. Fin boll. Finns alternativ ute till höger. Det blir en boll in i straffområdet istället. Norén. Arselik tittar långt mot domaren där, får inget med sig. Han har inte haft bollen så det är jättemycket, men Amin Boudry med några små tillfällen här där han har visat prov på god teknik, fin speluppfattning. Det var en bra passning här nu för en liten stund sedan. Gais framme och stressar fram det där misstaget, även om det kändes som han hade hyfsat med tid där ändå. Flöden, danske målvakten. Inga hörnor än så länge i den här matchen, inte heller den gången. Ja, den där bollen är bra, så det är en tuff smäll. Åberg med bollen i djupet här. Men nu är det offside på nytt. Ja, nu är det några situationer i rad där Gais inte håller med domaren. Där hade man läge att sätta fart framåt, men då kom signalen efter någon sekund så där ifrån domaren. Här finns det gott om yta för Sönderjyske, men passningen är inte alls tillräckligt bra. Ja, men jämnt första 20.
Inte mycket målchanser att tala om. Kanske är det ett grej som har bollen lite mer. Det är ändå min känsla. Ett jättefint läge där för Gustav Lundgren för en stund sedan. Men annars har det inte varit några målchanser att tala om. Ja, det där är ett bra initiativ. Sätter han fart, Bodri med ett härligt initiativ här. Bodri med möjlighet att spela ut, gör också så. Och då ska vi väl ha matchens första hörna. Fortsatt ett litet plus i betyget till Amin Bodri. Här skakade han av sig sin försvarare, satte fart framåt och satte den bollen i djupet. Det är också han som ska ta hand om hörnan där ute, matchens första. Ny boll för Gais. Man får tag i högt upp. Kan det bli något av det här? Lite 2-mot-2 läge då. Och Cooper Love ordnar fram nästa hörna. Ja, bra minuter här på slutet nu för de svartklädda för dagen. Nästa hörna från samma ställe. Inte helt farligt. Förra gången från Bodri. Nästa hörna här, inga bekymmer att nypa den där för Flö. Trångt här för Sönder Jyske att spela sig ur och så kommer det en signal till slut. Och ja, de protesterna från läktaren var på svenska. Och Göteborgs klingande sådan knappast på danska. Gais fortsätter stå högt, försöka få tag i bollen högt upp. Kom igen, kom igen, kom igen!
Wilkins med bollen här, sätter in den centralt. Då får Gallegos med sig frisparken där. Det är faktiskt så att det finns en nya seländare i vardera lag här idag. Det är väl inte helt vanligt när det är två lag från norra Europa. Dalton Wilkins här, vänsterbacken i Sundergyske. Och sen han som är ny, guys. Andre målvakten här, Key Sims. Som är ny från Ljungskile. Ja, det där har man i alla fall lyckats med ett par gånger nu i guys att få fram ett inkast högt upp här på offensiv plan halv, även om man säkert gärna vill vinna bollen ute i spelet, så har man ändå lyckats med det där rätt bra hittills idag. Bodri sätter fart här på nytt. Det där är bra gjort. Wengberg som kliver upp. Håberg tar ut bollen här. Här ute är det väldigt trångt, men Bodri kommer igenom. Kan han hitta något sätt att sätta in bollen i straffområdet? Här är Cooper Love. Och så inlägget då. Ja, han håller den där, men med vissa bekymmer, Nikolaj Flö. Bra liten sekvens här från Guy, så jag tycker att det är ett allt mer och mer blir fördel guys i den här matchen. Ja, det verkar vara Jonas Dakir som står. Det var en lite stökigt rapporterad elva från danskarna här som inte var helt korrekt visade sig. Här är de på väg in i straffområdet. Sönderjyske med ett första försök och en bra stund. Inte speciellt farligt det där skottet från en snäv, svår vinkel. Första hörnan för danskarna då.
Andra bollen ut här och det är avslutet. Guys fot tar undan till ny hörna från andra sidan då. Han sticker bara ut över kortlinjen. Och ja, vi får ju vara helt ärliga och säga att det är en första halvtimme här som är händelsefattig. Det positiva för Gais är väl att man inte har släppt till speciellt mycket chanser för Sønderjyske. Ingen ordentlig målchans för danskarna här första lite drygt en halvtimme. Det är inkastet in i straffområdet här då. Längre boll som är bra när Sønderjyske till slut spelas ut. Här är ett riktigt bra läge för danskarna till ledningen och det ska väl bli mål. Här det blir det också. Sønderjyske gör 1-0 på en vass omställning. Sören Andreasen som stöter in den där. Islänningen Kristall Ingason som spelade fram. Det var hackigt och svårt där på mitten för Sønderjyske att ta sig igenom. Jag tänkte de senaste minuterna här att Gais har gjort det bra och gjort det jobbigt där på mittplan för Sønderjyske. Men när väl passningen kom igenom så hade ju Gais flyttat upp ganska gott om folk. Det var ju 3-1 det där mer eller mindre. På den första vettiga målchansen för matchen så är det alltså 1-0 för danskarna då. Ja,
Ja, Sören Andreasson, matchens enda målskytt hittills då. 8 mål, 14 matcher den här säsongen. Ja, bra boll. Kan det bli något av det här? Bengberg. Lundgren utmanar här ute till höger. Håberg. Lite slarvigt passningsspel. Och men jag står nog kvar vid det som jag sa för en stund sedan innan 1-0, att efter halvtimmen ungefär så kändes det ändå fördel Gais, tycker jag faktiskt. Lite mer boll på offensiv planhalva. Man hade några försök som var på väg att bli farliga här kanske. Nej, då kommer en signal. Här Cooper Love var på väg framåt. Ja, nu börjar det smälla ordentligt här och då går Söndyske framåt för 2-0. Och efter den situationen på mittplan, titta här, då börjar det hetta till ordentligt här och Krasniqi kommer ut hela vägen. Ja, nu fick vi inte riktigt se hela situationen där, men liggande spelare i båda lagen. Inte de här känslorna vi är vanligtvis förknippar med en försäsongsmatch, men här hettar det till. Inga kort än så länge i den här matchen. Vi får se om domaren börjar pilla på kortleken. I och med de här situationerna verkar det inte så. Vi får se här. Hey guys,
Ja, vi får se om det fortsätter så här. Det kändes som att guys redan innan det här inte var speciellt nöjda med domarnivån hittills. Då får vi säkerligen ett par tilläggsminuter också i och med det där avbrottet. Nu när vi närmar oss 45 här på klockan. Ja, guys, frispark av det där såklart. Ny möjlighet för Sönder Jyske då att gå framåt. Det finns spelare som ansluter till vänster, men det där är bra försvarsspel. Viktig, viktig brytning. Sämre boll sen. Ja, Milovanovic med en fin insats när han satte fart hemåt och lyckades bryta där, för det kändes som att Sönder Jyske hade något bra på gång där i en omställning. Ja, den är kvar i spel faktiskt. Kommer en boll i djupet här. Norén håller undan. Cooper Love lyckas inte med den aktionen, då är det Sönder Jyske på nytt ut med bollen här på kanten och så in med den i straffområdet, och då ordnar det danska gänget fram en hörna här i sista ordinarie minuten i första halvlek. Den hörnan här då, så blir det retur faktiskt. Ja, några tilläggsminuter blir det inte trots att vi fick det där långa avbrottet. Guys, första halvlek för året 2024. Slutar med underläge 1-0 i paus här. Det är ju Sönder Jyskes enda möjlighet egentligen under första halvlek. Vi tittar på lite höjdpunkter då. Amin Bodri ska ha beröm efter första halvlek. Han har varit påhittig lite då och då. Men ni ser ju att en hörna kommer med på highlights-paketet. Då förstår ni att det inte har hänt så där väldigt mycket. Det finns ju ett mål att titta på, det såg ut så här. Kristall Ingasson till Sören Andreasen. Han hade ju mer eller mindre öppet mål och bara kunde stöta in bollen på det där sättet. Ett fint läge för Gais. Gustav Lundgren med ett... ja, det var ett friläge mer eller mindre.
har vi inte fått se här, guys. Bästa målchans. Det är egentligen 1-1 i målchanser. Men det var det vi hade från första halvlek. Vi tar och går på lite paus härifrån. Vi ska komma tillbaka med andra halvleken om en liten stund. Ja, då är vi tillbaka här och andra halvlek ska strax dra igång. Det verkar som att guys är det laget som är mest taggat på att spela. Ja, ingen speciellt spektakulär eller välspelad första halvlek får vi ärligt konstatera. Det finns lite positiva saker ändå att ta med sig för guys, men matchens enda mål har Sönderjyske gjort på den här omställningen där Sören Andreasen var sist på bollen. Men det positiva för guys är väl att Sönderjyske har skapat en målchans bara. Det är bara det att det blev mål på den, men annars ett guys som har stått högt och satt rejäl press på Sönderjyske högt upp i banan vid tillfällen och också tvingat fram lite inkast högt upp och sådär, men guys behöver nog få fart på produktionen av målchanser här i andra halvlek om man ska få med sig något bättre resultat än det vi har på tavlan just nu. Plus vad det gäller spelare, guys, då är det ju Amin Bodri, tycker jag, som har sett inspirerad ut. Det var en tuff satsning det där, inget kort. Det är bara William Minovanovic som har blivit varnad här i första halvlek. Det är också Bodri som har gått ut här i paus efter sin fina första halvlek in med Jonas Lindberg. Och så har Kjellik gått ut. Ja, det fortsätter smälla. Det är Lindberg som går omkull precis framför Gais-supporterna där. Då fick danskarna höra det ena och det andra där nere. Lindberg in då alltså. Här och kanske hinner han upp den där. Får bli Åberg här. Bra spelat. Lindberg har möjlighet här. Ja, helt okej försök ifrån guys. Fördel visar domaren. Det var en ganska rejäl smäll där på Frej. Bekirovic har kommit in också. Med 11 på ryggen. Med två byten ifrån guys i paus då. Man har ju inte riktigt full trupp här i guys. Axel Henriksson finns inte med. Richard Friday inte heller han med för att nämna några. Får se om det blir någon speltid för till exempel Mohamed Bawa, intressant spelare som har kommit från den egna akademin. Right side.
Där Klia som skickar långt, vi pratar knappt om honom i första halvlek. 18-åringen i backlinjen hos Gais. Sönderjyske med ett försök, det är bra fart på grejerna här, och sen andra boll som blir till vad då? Det blir till en andra boll och danskarna får bygga här från andra kanten istället. Den där bollen är bra, snett inåt, men offside-flaggan är uppe. Båda spelarna tittar på domaren med utslagna armar. Båda vill ha frispark här. Domaren pekar att Gais riktning. Sönderjyske med den här bollen som är bra. Det var ett fint försök, ingen offside-signal. Man satte den bollen i djupet. Han målvaktsbyte i Gais också. Krasnick ut. Och in med nyförvärvet, den unge. Key Sims. Åberg med möjlighet att sätta den framåt, har ett varv, och så Lindberg här istället Bekirovic. Lindberg sätter över den där, Sönderjyske
panna får ta undan. Mm, så missar han mottagningen där. Det var lite yta ute till vänster. Han kunde använda sig av den Lindberg, men ingen ordning på bollen just den gången. Annars så var det ett pikt försök från Geis i anfallet innan. Ja, nya seländaren Sims står inne i målet för Geis, 20 år gammal. Spelade väldigt mycket för Ljungskile i ettan söder under förra säsongen. Här får han göra det där ingripandet, men lyckas inte stå emot. För här kommer 2-0 för Sönderjyske. Det är en fin boll man sticker in här i djupet bakom backlinjen hos Geis. Och en tuff start för Keith Sims det där. Här kommer ju ut bra, men fanns en lucka mellan benen. Man har bytt ett gäng spelare såklart i Sönderjysk också. Vad jag kunde se var Peter Christiansen som gjorde 2-0 målet här. Han som har gjort så väldigt mycket mål hos danskarna hittills den här säsongen. Mer Sönderjysk nu. Nästa boll i djupet här. Det kan bli 3-0 och det blir det också. Det är 3-0 Sönderjysk. Mads Agger, senaste målskytt. En ny fin omställning när det går fort med en boll i djupet bakom backlinjen. Väl placerat avslut. ...24-åringen Mads Agger, målskytt då. Ja, första kvarten här lite knappt i andra halvlek, inte bra från Geis. Man hade ju, som jag såg det, ganska få positiva saker att ta med sig från första halvlek. Men en av dem var ju just att det var svårt att skapa målchanser på Geis. Här är det inte alls samma känsla. Det här är bättre av Geis. Här har man möjlighet att gå framåt. Här har kanske för en reducering, men då kommer flaggan upp. När Bekirovic satte fart. Ja, 13 dagar kvar till tävlingspremiären för Geis när man möter Elfsborg i cupen. Bortaplan väntar då.
Kan man få till något inlägg här kanske? Här lyfter man in i Geis och det där försöket från Cooper Love. Det är inte alls en helt enkel grupp han har i kuppen. Det är Elfsborg, Degerfors och Örgryte. Så det blir... Nej, det där är fint. Geis på väg framåt här med nästa attack in i straffområdet, men där var det trångt. Ja, båda spelarna ser ut att ha ont efter den duellen. Ja, Ulti Hussein med assisten här till 2-0 som har kommit in. Hög, intressant spelare med 24 på ryggen. Han är alltså född 2007. Vi ska se vad han kan hitta på här sista halvtimmen. Har fått speltid i 2 matcher under ligasäsongen. Gjort 1 mål. Mer sönderjysk här och kanske. Här, bra gjort. Guys, lite svårt att komma åt bollen här just nu. Det har varit fint spel från danskan under starten här av andra halvlek. Den där smällen är tuff. Det är ju ont. Gjorde väldigt ont det där. Det blev flygtur för Lindberg. Såg ut att vara en stygg stämpling det där. Get up! Get forward! Get forward! Get up! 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 Get up!
Ja, man spelar sig ju fint här i Sundysk fram till den där passningen då kanske. Ah, får ner den där inbytte. Det måste ha varit alldeles nyligen. Harun Ibrahim. Finns ute till vänster här. Håller man den i spel, svaret är ja, men då kan Geist ta över och lyfta framåt här. Ja, fin aktion. Inlägget då. Geist tar undan, men bara till en andra boll här. Då blir det hörna. Nästa försök från det danska laget genom, vad då för något? Inlägg här utifrån, en retur då. Då kan Geis ta undan, Ibrahim bra spelat framåt. Ja, det vill säga inte riktigt just nu för Geis. Åberg. En längre boll. Inte helt lätt uppgift för Mekirovic att behöva jaga på den där. Ja, spännande att se vad Harun Ibrahim kan göra. Han har kommit in som vänsterback med 32 på ryggen. Är ju tillbaka i Geis. Utlånad från norska Molde. Han gick ju till Molde efter en fin säsong i ettan 2022. Och så utlånad till Sirius. I somras. Här är han som får jaga. Sex framträdanden i Sirius. Han fick känna på lite allsvensk spel. Fyller 21 här i slutet av månaden. Come on, referee!
Ibrahim här då som jagar sen. Går de kul med att få fram bollen? Finns det något sätt för guys här sista 20 att skruva på något? Att justera något i offensiven för att börja skapa lite målchanser? För det har varit snålt med sådana hittills i den här matchen. Den här killen med bollen nu har ju haft den enda klara målchansen för guys. Det var tidigt i matchen det. Här då. Ibrahim får läge att utmana här. Ja, nästa tuffa smäll, då kommer kortet upp här. Det är ganska bra frisparksläge. Lindberg, andra gången här. Sen han kom in, han får en tuff smäll. Oj, den där är... Ja. Han tittade oförstående mot domaren med gult kort. Kändes inte som att det var speciellt mycket att diskutera. Manoreno Cooper Love gick ut här lite tidigare in med Holmström. Sen en stund tillbaka. Vi ska se vad guys kan göra på den här frisparken då. Blir det Lindbergs höger fot, tro? Ja, god tanke, men den stack ändå ut över linjen, den där bollen. Nej, slarvigt. Guys, den här passningen hamnar oss sönder. Yskesson kan sätta fart framåt här. Inlägget då. Sims som har
haft en tuff första halvlek här i Gais tröja med tanke på de där två insläppta målen rätt tidigt för i alla fall ta emot den där bollen utan problem. Ja, det har ju varit två frilägen mer eller mindre. Svårt att bara lasta honom för målen. Ja, här då. Bollen fastnar. Det försöket spelade man nu sig rätt bra det där på mittplan där det var lite småstökigt. Nästa läge att sätta fart framåt då för Sönderjyske. Det finns yta här. Så är det spelare som går omkull. Ingen frispark då såklart. Halkade han bara? Eller snubblade till? Ja, märkligt. Den unge, hur ser ni? Som ju spelade fram till 2-0. Inte lika lyckat den gången här och kanske. Massor med yta här ute till höger. När Sönderjys ska gå till nästa attack. Den passningen är bra. Och avslutet då. Nu får Sims rädda. Inte helt enkelt skottet där. Gais byte. Ut med Joakim Åberg. Ut med Gustav Lundgren. Ja, vilka var det som kom in egentligen? Hoppas att ni har lite förståelse för att det är försäsong och inga matchprotokoll med rapporter. Och det kan vara lite rock'n'roll med tröjnummer och sådär ibland. Och ingen speaker till hjälp här heller. Här är det Sönderjyske på väg framåt. Det här är ett skottläge. Det tar mot stopp på Gais försvarare. Det var Filip Gustafsson och Chikachidi som kom in. Ja,
Chisom Chikachidi, utöver det att han har ett småfräckt namn, så är det ju spännande spelare här som ska göra sin första allsvenska säsong. Vann ju skytteligan i division 2 för 2 år sedan. Han slöt sen till Gais, 12 framträdanden, inga mål än så länge under sin tid i Gais. Född 2000, alltså 23 år gammal. Lyssnar vi bara till arenaljudet så hörs det mer danska från tränarbänken än svenska Thomas Nørgaard. Sønder Jyskes huvudtränare hörs ju klart mer än Fidde Holmberg, som jag inte hört överhuvudtaget. Ja, fler byten då ifrån Gais. William Milovanovic gick ut. Så var det Mohamed Bava som kom in då. 19-åringen spelar med 27 på ryggen här. Nej, Bolle! Nej, Bolle! Nej, Bolle! Nej, Bolle!
Jag vet inte hur man ska egentligen värdera det här resultatet med ur Gais synvinkel. Visst, det är ju ett lag som är mitt uppe i säsong, som har varit väldigt bra den här säsongen eftersom att man leder danska andra divisionen, så att klart att det är ett tufft motstånd, men ja, det är ingen superstark prestation här av Gais idag. Och just med tanke på att man bara har den här matchen och sedan mot Oddevold nästa helg, så har man inte så där väldigt många matcher i Gais att testa, justera och anpassa grejer innan premiären när det gäller tävlingsmatcher som är i Svenska Cupen här, som vi har pratat om. Här sätter Sönderjyske igång kvickt på frispark. Den hade man koll på. Kirovic som kan utmana här. Men den bollen är centralt. Gustafsson fördelar ut här. Ibrahim. In med den bollen då. Det ska väl vara hörna, Gais. Så blir det också. Han har ganska bra minut här. 2 minuter någonting av Gais. Man spelar sig runt på mittfältet. Men inga målchanser som produkt av det. Man får istället bege sig ut till hörnflaggan. Lindberg ska göra det. Mot första stolpen. Lös boll här. Och kan man få till något avslut i Gais? Här kanske till slut. Ja, väldigt rörigt. Nu blir Gustafsson till slut. Och den där hamnade i något typ av buskage där borta. Sönderjyske håller den där i spel, men det blir Gais som kan ta över i alla fall. Kan man kanske ordna fram något läge här för att putsa siffrorna i slutet i Gais? För att offensiven har inte varit fart på idag. Nej, kom upp! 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 Nej, kom upp!
Ibrahim har lite yta här att gå på faktiskt. Ibrahim får tag i den där på kortlinjen och spelar in, och här kommer 3-1 guys. Al Holmström är där och stöter in en reduceringsboll. Ja, det är Bekirovic och Harun Ibrahim här när han väljer liksom andra sidan och lurar backen där. Så är det ju öppet mål när han står väl placerad. Alexander Holmström blir Gais första målskytt under 2024. Åtta mål blev det förra säsongen för Gais, hans första. Ja, det blir det sista som händer också. Det är färdigspelat. Gais lyckas putsa till siffrorna här på slutet efter Harun Ibrahims fina förarbete. Alexander Holmström som stötte in den bollen. Ja, det finns en hel del frågetecken här för Gais, men som jag konstaterat innan, inte helt lätt det här motståndet. Ett Sønderjyske som leder andra divisionen och mitt uppe i säsongen. 3-1 skriver vi som slutresultat för Gais första match här under 2024. Jag tackar för mig och ni ska få se lite highlights här alldeles strax. Men så länge tackar jag för att ni har varit med och tittat. Och ha nu en fin måndagkväll här.